Om det skulle vara så som media rapporterar om varenda dag, att vi går mot ett globalt sammanbrott med mer extremväder, onaturligt snabb höjning av havsytan och att världen är på väg mot sitt slut, så är det något som är fel, något som inte stämmer. Om politikerna samtidigt finansierar och subventionerar vindkraft, elbilar och andra idiotiska saker som bara ökar koldioxidutsläppen.